¡Hey, ay, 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 uy, uy, uy! Allora, una so che. Posso spiegare come si va? Oh, senti, ma spera che si dà! Su hún í að það lefa sem það sé. Sláðu í vegin. Stör. Tuva vill köra race med mig. No. Stop. Venta, Tea. Venta. Stings off, though. Join了。Oh!
Åh, nej! Nej, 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 nej! Stå last place. Ja, bort. Så nu är de till i gruppen igen. Fan då. Every last place. Come here, Eva. Ah! Tuva. Tuva, Evans. Tuva, du sist. Nej, kom igen, Tuva! Älskling! Som baby. Äntligen står jag tillbaka igen. Det här finns ju. Jag har sist va? Fan då! Hej! Hej BFF! Hej! Hej igen! Nej! Nej! Ja. Hej! Hej, hej, tjejer! Ja, vad ska du börja? Hej! Vem vinner det här då? Fan vad spara. Större. Pissrace. Fan vad jävla race. Lyftas. Lyftas.
på så. Vilma Westin. Linnea Claesson, underbar tjej. Älskar Linnea Claesson. Åh. Lissi. Här ser du. Det är den som är jag. Åh, åh. Fan då. Jag har gjort. Och så har jag omkring sprit såklart. Ja, det är omkring sprit som man vet. Man inte hittar den, man ska hitta den för man ska ha. Vad sa ni då? Här hör jag. Hur är Rumpor. Hur ska jag vara nu?
去吧。知道，shows， 哈哈I'm hungry. 去吧，去吧，去吧。I'm hungry. 去吧，去吧。我我，去玩去。Hello, I am from India. Hello, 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 I am from India. Hello, hello, are you from India? Hello, hello, are you from India? Your accent sounds really like from India. But that's okay, buddy. New. 去吧。
Tuva, vad är det för bana? Det här ser så ut. Den här banan ser så ut. Vad skulle du bana i den? Har jag inte kört den här förut? Vad är det? Vilken bana är det här? Känner du igen den här banan? Nya banor. Och nya banor då? Sada! Kör då! Go! Hatar han sist! Nej! Krockar också! Förbannat! We can drive someone on my race. We can race someone on my races. Namaste. Are you talking Hindi? Namaste. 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 Tyvärr! Jag är sist om vanligt! Fan då! Jag sladdar bara! Jag slirar ju bara! Vad händer? Jag sladdar bara när man är på en bil. Fucking car! Slipper du car? Drunk car. Fan, det blir att sladda. Sladda bara igen. Vad händer igen? Kommer inte ifatt någon. Kommer inte ifatt någon annan. Fan, vad fel det här. Fuck this race. I hate being last place. I crashed. Kom igen, Tuva! Kör, baby! Kom igen, Tuva, kör! Kör, älskling! I hate being last place. Fuck this. Yes, trench. MC race. We can drive some of my races. We can drive some of my races. Tuva. Yeah.
Behålla. I'm hungry, I must eat something. I'm hungry. That's all it, yeah! Quick, come into the... I have my creek now. Stop pushing me, assholes. Fire push up. Knuff, Gaza, Ashley. Gaza, baby, Gaza. Get up. Shut, baby. Come into the shirt, full day. Gaza, whatever. The best. Let's get away. NEJ! Ha, kommer jag fixa Marit. Ingen vill köra. Skit i det här nu. Du säger, du trace. Rasist igen. Hatar rasist. Var är Tuva? Gasa matan. Tuva vinner. Du måste vinna, baby. Okay, baby.
Okidoki darling, jag sa, that's fine by me. Äntligen kommer jag fatta honom. Äntligen kommer jag fatta honom. Jag är i mållinjen. Alla kör i mål. Då kommer jag fatt. Så rita. Måste i mål! Jag är på din sida, baby. Faktiskt. Så de tar samma race hela tiden. Samma race hela tiden. Hur ska vi? Joina race. Joina tuva fort. Du måste joina tuva. Nej, det var inte hans. Är du klar nu? Joina tuva! På gitarr. How to basic, ja, jag fattar det. Ja! Titta vad jag har. How to basic. Så jag har en handkontroll och en tuva. Tuva som ska köra race. Tuva kör race, min. Nu ska vi lägga det. Jag är host nu. Jag är host, yes, jag är host. Jag är host. Ja. Gött. Invite your friends. Ser du min son här? Yes. Vad är yes? Alla här? On God. I'm player joining. I wait for you to join. Är hon i party? Pratar hon tyvärr? Nej, hon är på racet. Va? I race. Ja, men är hon i party? Nej, hon har ingen mic. Ja, såklart hon har ingen mic. Hon är i... Vad heter det? Får vi prata på telefonen då? Nej, lobbyn och pratar. Antagligen. Fan, kan hon prata i lobbyn när hon inte har någon mic då? Jag vet inte. Ska jag exaltera? Oh my god, tuva! Måste jag göra tuva! Fort! Åh! Måste jag göra tuva? Pan på korna! Ha! Non-contact! Ha! No one can... You can't push me now! Bastards! You can't push me now! Let's talk it all! First I gotta go ur banan! Flyga och gå av banan! Och det också, såklart! Kom igen Tuva!
Bromsarmen! Varför då? Det var så god vi var. Jaha. Du svarar ju inte. Jurassic World clear. Come on, all of the things when they come on that day. Oh, you say? Oh, just it. Oh, just it. Oh, Sam. Jurassic World. You are Jurassic World. Jurassic World clear. I'm calling for this. This story. Come on, story. Hela storyn. Ja, Jurassic! Man kan. Ska vi gasa! Så gasa. Gasa på. Jag kryr nu. Ska ingen komma och knuffa mig här? Därför tog jag någon kontakt med ingen som knuffa mig. På den här tillbaka vägen. Alla brukar jag. Kan ingen knuffa mig här. Aaaaaah! Stanna! Fan det också! Det också. Tappar fart. Tappar tid. Sakeli! Kör här fortare för han. Ta i 10 varv på det här. Se hur många man är klarar det. So we all know it's 10 laps. Gas. Jurassic, one killer. It's going to be announced. Watch. That's not a call for it. Too bad, isn't it? Är du klockan från dig? Jag har klockan innan den förbannade saken också! Fan! Ska ha en chans på en fatt. Det är 2 varv. Haha, det är 2 varv. Alla kommer tro att det var mål. Alla kommer ha sagt mål innan va? Nej, det är vad vill. Vad fan då? Klockan och allt. Jag är uppstressad. Haha. Uppstressad på det här. Kolla här, bara. Sexa. Jag är uppstressad när klockan håller på. Hello! You know, what's up, bitches? Hello, losers. And winners. I'm gonna win. I'm gonna win! Oj, jag tror det var inte Mario Kart. Det var inte Mario Kart. Jag trodde jag körde Mario Kart. It's me, Mario! No, it's me, Luigi! It's me, Mario! No, it's me, Luigi. Hi, I'm Toad. Yoshi. Hi, I'm Pretty Peach. Hi, I'm Daisy. Yeah. Hi, I'm Rosalinda. Måste gasa! Gasa. Du måste se på Instagram. Jurassic World-klädan. Det är spännande. Haha! Nej, jag klarar dig. Nej! Speed ut. Kontrollen får inte fuck upp den. Klarar jag kör i mål också! Kom igen Tuva! Gasa nu baby! Kom igen, sakta ner!
Men fan då! Men kör då! Men kör då! Men stolpjävel! Fan! En stolpe i vägen! Stolpjävel! Fan stolpe! Stolpe i vägen! Och det bara stolpe! Stolpe i vägen! Och så förstör du bara! Så kommer det sist som han. Kommer förflora. Så jag stolpe i vägen. I vägen. Stolpjävel. Förstör allt bara. Stolpe och förstör allt ihop. Fan, jag har stolpe i vägen. Stolpe ligger i vägen och förstör allt ihop. Så kommer sjua dem också. Fan, ja. Stolpe i vägen där. Stolpe. Stolpjävel. Stolpe i vägen. Förstör allt bara. Stolpe. Se jag klär när man kör. Rumpor. Över sidan, upp på stålet. Hello! Ja, baby! Jag kommer på YouTube. Men det är här! Are we ready? Are you ready? Are you ready? Va? Hej! Gå inte med orange där. Det går inte att starta då. Jo, nu. Vad är det man här? Ha! Let's get ready to rumble! Tyda! Det är roligare att känna sig när de gör. Någon kontakt! I'm the host. I'm in charge here. Show me! Come here, baby! Come here, Tula. Ett ring. Så lätt det är att åka från andra. Bara gasa på så här. Bra snabbar. Många har snabba bilar. Varför är alla snabbare än mig för? Måste alla snabbare än mig för? Och så bak och fram såklart. Och fel håll såklart. Och det också. Det också!
sportkommentator. Här ser vi kriget bilen i hårsnäller. Här hör någon som svallat, någon som kör fast, någon som kör fast där. Det går bra. Vi ser det. Kommer precis här till täten. Någon klockar, någon slår om. Och bara Tuva. Vinner Tuva här. Kommer Tuva att vinna. Kommer Sture att vinna. Kommer jag vinna. Vänta! Nej! Klockar också! Sluta krocka den igen! För att vinna bilen. Åh, krocka den igen. Nej, släng. Åh, jag fick checkpointen. I tur. Där fick jag checkpointen. Och han. Visst, Felix kommer. Kommer fatta av någon annan. Mina. Varför är det snabbt? Snabba för. Vänd dig om då! Dumma biljävel. Åh! Sist igen som vanligt. Jag ska komma först! Få mest pengar att vinna! Så är det bara. Så är det bara. Jag måste vinna. Jag tror inte att förlora. Jag tror inte att det kommer för mig. Gasa på. Vi tar samma bana igen som förut. Varför tar vi samma bana för att bara... Men fan då! Jag hoppar också till oss. Det också! Ta den svåra banan för. Här har jag inte. Tyvärr ligger jag på den här. Men först. Först. Men förbannat! Kör då! Krockar bara igen! Bara krockar igen! Ta bort den här piss. Skitbanan här igen. Krockar bara igen allt. Fucking skitbana. Krockar bara den här bara pissbanan. Pissbanan, man krockar bara den här skiten. Jag uppsätter dem! Följ med igen. Måste gå för honom. Gasa på yes! Bara! Nej! Nej, jag hatar det här fan skiten. Jag ska vinna! Det är kaos mitt huvud att jag ska vinna. Do you like that? Like that up. Do you like that? Men jag kör mina egna race. Då vill jag de andra som kör för att de får testa hur det går. Åh! Sture går fyra. Jag tar den här. I am the host. I am the leader. Ja. Inte välja. Supercars. Planet 2. Öst in folk. Kom igen va. Kom igen ös. Biljer. Nästa det. En som jag har, Kevin. We are waiting for Kevin. Join.
No more bets. No more bets. We start. Knuff fast. Bra. Ja. Folk knockar på mig. Jag börjar utknocka om jag har någon. Det är så mycket lättare. Det är bara gasar bara. Kolla här. Ingen som knockar ut mig. Ingen som knockar i mig och sånt där. Måste sluta köra om mig! Hatar folk från mig. Sluta köra om mig! Varför alla som är snabba bilar? Snabbare än mig för. Kör fel också, Maria! Här! Fan! Nej! Jag skiter här, jag är left här! Rasist! Jag hatar rasist! Tål inte rasist! Kaos i mitt huvud! Det är sist. Alla andra för mig. Tog inte folk för mig. Tuvan var bra för att få Sture på bra. Wow! Haplar! Speedy. Jättekul att höra det. Ja, jag gjorde det. Ja, just det. Jag gjorde det. Jag bara gasa. Alla är för bara långt framför mig. Jag tror inte långt framför mig. Någon kan tänka bättre för att slippa mig bli utknuffad. Ta kontakt nästa. Motorcykelrace. Tyvärr. Jag vill höra din röst, baby. Jag vill höra din röst. Kom in och prata i partiet. I lobbyn. Men jag... Kör fort med! Måste i mål, eller? Ner då! Ner! Måste i mål! Sanna! Sladda ingen mål.
Jag har läkare först. Genom det kom plats till. Plats nummer 6 kom till var. Och Sture kom där. Ja, fanns. Ja! Det där. Träller ni då? Motorcykelrace! Hunting back. Vad avstänger sig för det? Hunting back remix. Du kör på det lite länge. Vad fan är det då? Ladda inte den igen. Jaha. Jag hade 44% batteri. Och stoppa i laddaren. Vart var det 55? Helt precis. Och sådär. Tilde! Herregud, Tilde. Ja, lilla! Va? Är det tisdag med här? Är det tisdag med här? Standard. Tyvärr. Sportsrace. No, no, more players. No more players. Ah, here comes someone. Tille! Harpo. Har jag på? More players? No? Ja, det startar jag. Det startar jag! Fan! Jag kan inte se ändra. Jonas!